Hej allesammans och välkommen till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag är vi fortfarande på The Body Shop och jag har öppnat de två större och det här är alltså minin som brukade vara lila men nu är det tydligt blå. Den här typen av förändring är inte min favorit. Oh my god, kolla vad cute! Okej, den är så gullig. Love, här kan man öppna något tror jag. Jag har, nej men gud, här är gulligaste jag sett. Okej, Body Shop är verkligen så duktiga på den här hela cinematic experience. Men så här ser den alltså ut och den är verkligen superfin. Jag tävlar ut en sån här till en av er. Det enda ni behöver göra är att läsa lite under, i min beskrivning. Jag har köpt den här själv, jag har köpt den vinsten till er själv. Och jag hoppas att någon lycklig Body Shop älskare kommer att vinna adventskalendern i år. Jag tävlar också ut den röda och den gröna som vanligt. De tävlingarna finns under de videorna. Om du inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta. Så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar för att hjälpa er att hitta den perfekta adventskalendern till er eller er vän eller whatever. Och det är ett hästjobb men det är så himla roligt och jag hoppas att ni är med. Resten av året så gör jag jättemycket skönhetscontent generellt. Jag vloggar också lite grann och delar med mig av mitt liv men framförallt så pratar vi väldigt mycket hudvård, smink, hårvård och så vidare på den här kanalen. Nu, jag vill dock fokusera på det här. Jag har tidigare jobbat på The Body Shop. Jag använder inte produkter från Body Shop in längre överhuvudtaget. Det har varit ett av mina favoritmärken i jättemånga år, men jag använder inte märket. Däremot när jag öppnar adventskalendrar så känner jag att ni är så många som kommer att sakna kalendern om jag inte öppnar dem. Så jag gör fortfarande det. Det är också enda gången där Body Shop får något utrymme på min kanal så här års. Eller någonsin. Så jag hoppas att ni respekterar att jag inte pallar prata om det gång på gång på gång på gång på gång. Men jag känner ändå att jag vill berätta för det varför jag kommer säga väldigt mycket fina saker om den här och sen aldrig använda produkterna igen. Så är det helt enkelt för att jag handlar inte från The Body Shop längre. Av många personliga anledningar. Nu ska vi öppna The Body Shops mini i år. Och den här är jättefin. Om jag ska vara ärlig så brukar det vara jättestor skillnad på de små och sen de större. För att den här brukar inte alls vara lika fin men den är jättefin. Jag blir dock lite förundrad varför han bytt blått. Den brukar alltid vara lila. I 10 år har den varit lila. Okej, jag tror det i alla fall. Nu öppnar vi lucka nummer 1. Oj, oj, oj. Det här båda är ju fucking jättebra. Wow. Det här är inte så förbannat. Okej, i lucka nummer 1 så har vi mango! Handbalm, handkrämen i mango. Och mangon luktar ju så jädrans gott. Oj, oj, oj. Vi älskar en bra handkräm. Och Body Shop gör verkligen några av marknadens absolutely best handcreams. Lucka nummer 2. Där har vi en liten dusch i luring tror jag. Det här är shower cream i avokado. Den här kalendern är verkligen marknadsförd lite mer till barn eller lite yngre så här tweens och så vidare. För att det är mycket smågrejer, de här är perfekta med du vet, till skolan, duschen, idrotten, alla såna grejer. Och det är verkligen tänkt att vara så. Så jag hoppas att den här kommer vara trevlig år. Jag undrar vad de har ersatt nu för du vet, de har inte de här små badbomberna längre. Som de har haft tidigare, de brukar vara med ganska mycket när jag undrar vad de istället har i den här. De har inte så bra koll på Body Shop numera. Så so, I don't know, but it's going to be exciting. I lucka nummer 3 så har vi ytterligare en liten sån här flaska. Och det är faktiskt från serien Tea Tree och det är deras Skin Clearing Toner. Och det är alltså, var lite försiktig att inte använda den för ofta. Men det är alltså lite uttorkande på ett, alltså det är tanken att det ska vara på ett bra sätt. Alltså att det håller bort orenheter och så. Använd några dagar i veckan för att hålla bort orenheter i ansiktet. Älskar hur Tea Tree luktar också. 3 kan jag räkna till fortfarande. Det ser jag ju på bordet. 4, här är 4. Här är lite tyngre. I lucka nummer 4 så har vi en Shea Body Butter. Det är Shea i min absoluta favoritserie från The Body Shop. Alltså jag kan inte beskriva med ord vilka minnen jag har till den här. Och Body Butter, alltså den här tjocka feta krämen till kroppen. Det finns ingenting annat som den här. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag har saknat den här i mitt liv. Jag kan inte använda det här med gott samvete, men alltså wow. Jag älskar Shea-serien, har alltid gjort ifrån The Body Shop. Jag vill också säga det, det är de andra två videorna, att Body Shop har gjort en väldigt stor rebrand och gjort alla sina produkter veganska och så. Och det är ju 2 eller 3 år sedan, gud, tiden går så fort, 2,5, 3 år sedan, whatever, som jag slutade jobba på Body Shop och efter det har de ju gjort den här rebranden då. För att allt ska bli veganskt och därför så kan det vara mycket av formula som inte är som de har varit innan. Sorry om det förvirrar någon. But I don't know. 5 har vi också en liten fyrkantig låda.
Här har vi en sån här liten mini-loafa som du kan tvätta kroppen med. De här är plant, det är plantfiber och inte plast, vilket är nice. Och en av de största anledningarna varför jag gillar de här. Gud vad den här luktade ros. Jag måste lägga till en låda närheten utav rosdoften. Det bästa med det här är att den också går att köra i maskinen. 40 grader. 1, 2, 3, 4, 5. Hur hinner jag glömma bort? Och är det dags för lucka nummer 6. Och i lucka nummer 6 så har vi shower cream i coconut. Den har inte dykt upp tidigare. Tror jag. Eller så har jag bara dåligt minne. Okej, mycket saker har jag. Dåligt minne när det kommer till produkter har jag inte. Gud, alltså kokosen luktar på. Så shit, vad Body Shop är duktiga på dofter. Alltså jag kan inte, det måste de verkligen få. 8. Där har vi en hårtvål. Det här är alltså en tvål som du kan använda till kroppen, rubbet, händerna, fötterna, rumpan. Det går alldeles utmärkt. Det här luktar också jättegott citrus, väldigt fräscht. De här är också utmärkta att tvätta dina penslar med. Very good tips. 8. Där har vi shower gel i Satsuma. Jag trodde Satsuma, du vet, det här är en sån här jävla skämt doft alltså. Förstår ni? Oh, den här har de verkligen gjort om dock. Förstår ni alltså, i 150 miljarder år typ så skulle de, den skulle försvinna, sen skulle den inte försvinna, sen försvann den, sen kom den tillbaka, sen försvann den, sen kom den tillbaka, den ska discontinuas, den ska inte finnas mer. Och det sista som hände typ när jag slutade jobba på Body Shop var att vi redde ut allt Satsuma och bara, det blir inget mer Satsuma. Och så jävla skämt, nu är Satsuma här igen i de nya förpackningarna, så obviously så ska den inte gå någonstans. Satsuma är väldigt lik grapefruit och samtidigt väldigt, väldigt olik grapefruit. För den doftar verkligen Satsuma. Som jag säger, Body Shop är sjukt duktiga på sina dofter alltså. 9. I lucka nummer 9 så har vi Shea Shampoo. Som sagt, absolut favorit. Det fanns en tid i mitt liv där jag inte kunde ha någonting annat i mitt hår. Jag vet fortfarande, eller alltså innan de formulerade om, jag vet, alltså den tidigare formuleringen vet jag är en utav få saker som verkligen funkar för mitt hår. Alltså jag har lite svårt hår för att om håret mår bra så mår skalpen dåligt. Om skalpen bra så mår håret dåligt. Alltså jag får alltid välja. Och därför behöver jag variera lite. Shea, shampoo och balsamen i den tidigare formuleringen är det enda, eller typ en av tre kanske lines, alltså shampoo och balsam serier som verkligen har alltid funkat för mig. Oavsett vad jag har haft för stadie på håret, längd och så vidare och så vidare. Olika, du vet, trasigt, sönderblekt, whatever, så har Shea alltid funkat för mig. Det är alldeles nostalgisk. I lucka nummer 10 så är det conditioner. Jag gillar i alla fall att vi fick shampoo och balsam. Så att man kan testa dem ordentligt. Och de här är också perfekta, och Body Shops flaskor är fucking perfekta. Ett, storleksmässigt, och två, de här är så bra, lätta att fylla på så, förstår ni, för att det är stort hål och sånt. Så jag har faktiskt fortfarande några gamla såna här Body Shop flaskor när de fortfarande var genomskinliga, där jag bara har tagit bort etiketten som jag fyller på med lite allt möjligt när jag renser. De är superior. Lucka nummer 11. Där har vi en handkräm till i British Rose. Vad mer behöver jag säga om en handkräm, tycker jag. Men den brittiska rosen. I lucka nummer 12. Tea Tree Skin Clearing Facial Wash. Det här är alltså samma serie som vi då fick Skin Clearing Tonen i. Och Facial Washen är alltså en tvål. En flytande tvål till ansiktet. Var lite försiktiga med Tea Tree-serien alltså. Jag vet, alltså den är verkligen sjukt populär, men var lite försiktiga för den är bra hård. Och har ni känslig eller torr eller något som helst problem typ med eksem och sånt, då är inte Tea Tree för dig, för de är riviga. Men för de som älskar dem, älskar dem. Jag hade alltså en del kunder som hade använt Tea Tree dagligen i 10 år. Bara, vi kan inte gå till något annat, de hade perfect skin. Så ja. 13. I 13 så har vi en till hårdtvål. Och vi har fått en i oliv. Gud, jag har glömt bort att oliv existerar. Tantkräm deluxe. Varenda tant jag någonsin har träffat, inklusive min mamma. Och min mamma tittar på det här, I love you mamma, men du är en tant. Och det är, alla älskar oliven. Den doftar jättelite av oliv, jättemild och härlig och rik och så. Men, fuck, det är bara tanter som köper oliv alltså.
14. I 14 så har vi shower gel i grapefruit. Luktar för gott alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är duschgel, den luktar gott. We like it. 15. Once in a million years. Puff. I 15 så har vi almond milk hand balm. Älskar. Jag älskar handkrämerna. Jag älskar handkräm. Jag är väl den enda som är glad när vi får 656 handkrämer i adventskalendrar eller. I lucka nummer 16 så har vi strawberry shower gel. Vi kommer få alla shower gels i den här takten. Åh, det luktar så gott. 18. What is it? En hårklämma. Definitioner av utfyllnad. Nu ska vi se. Jag har inte speciellt. Jag ska se om den är något att ha. Jag vet fan. Den var ganska söt faktiskt. Okej. Okay. Helt okej okay. Utfyllnaden då. Vad ska jag säga? Oj, vi hoppade över 17. Förlåt, den var vänd. Jag såg den inte. Jag blev ursäkt. I 17 så har vi en ansiktsmask. Och det är brittiska rosen. Återfuktande, härlig, lystgivande. Passar på alla. Mycket svårt att tro att du kommer få några negativa recensioner av den här. Om du inte är allergisk på någonting. It's nice. Nu ska vi se. Och jag tänkte, det är något stort den här, men det är såklart en kitmask. Jag tänkte att vi skulle få något lite större. Men det är vitamin E som är den återfuktande serien. Som fokuserar mycket på fukt och så. Vitamin E, kitmask. Övertygad om att jättemånga av er skulle tycka om den. 20. Läppbalsam eller? Jajamän. Jag tänkte väl det, vi måste väl få något jävla läppbalsam i den här. Det är ju sen gammalt att den lite yngre generationen kommer in på både och köper alla läppbalsam vi någonsin har haft. Liksom. Jag vet inte, en vanlig lördag vid löning, du vet. Lord have mercy, man kunde ju sälja liksom 50 läppbalsam liksom. Jogubbs läppbalsam. Åh. Jajamän. Mycket gott. 21, 2, 1. Brittiska rosen. British Rose Shower Scrub. Jag gillar att den kommer i en sån här typ av förpackning nu. Mycket lättare dusch och sånt än att behöva gräva i burkar. Luktar jättegott. Skrubb till kroppen. That's nice. 22. Pink Grapefruit Hand Cream. Så då har vi alltså 4 handkrämer. Alltså det är ju verkligen alltså den yngre generationen. Handkräm, miniduschar, läppbalsam. Alltså mängden man har kränkt genom året alltså. 23 är mango shower gel. Vi fick i alla fall majoriteten utav shower gel, kan man ju säga. Jättegod. Wow. Och sen har vi då sista luckan och det här är väl då en body butter gissar jag då. Jajamän. Där har vi fått avokado body butter. Vi fick alltså chia och avokado. De två fetaste. Och där hörni, har vi den lilla adventskalendern ifrån The Body Shop. Det finns inte så mycket att säga. Handkrämer, hårtvål, duschkräm, lite shampoo och balsam. Det här är en jättetrevlig. Oj, förlåt att sparka på er. Det här är en jättetrevlig adventskalender. Speciellt tycker jag för den yngre generationen. Det har alltid varit så. Jag tycker också att den här typ, alltså värdesmässigt eller vem som skulle bli gladast det var så skulle en tween bli glad som fan av den här. Så jag tycker nästan bäst om den här av alla tre. Oavsett, de finns att köpa på hemsidan, jag länkar dem givetvis nere. Glöm inte bort att tävla om den här, för någon av er kommer bli jätteglad att få den här. Och glöm inte bort att prenumerera oavsett, jag blir jätteglad om du vill stanna kvar här på min YouTube-kanal. Vi har många mer adventskalendrar to go. Och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Superkul och superfin från Body Shop. Men nästa år så vill jag ha den lila. Så att jag kan gå tillbaka till mina feels. Okej? Okay? Tack! Hejdå!